stenrika Manhattanbor som tröttnat på att leta parkering kan andas ut. Nu får de en egen skyskrapa med bilhiss och garage till varje lyxlägenhet. Ett datachip registrerar ankomsten och porten öppnas. Sen är det bara att köra in i byggnaden och bort mot hisschaktet där bilhissen väntar. Hissen tar sedan bil och förare direkt upp till lägenheten där man kör ut och parkerar vid sitt lilla garage in till våningen. Och byggnaden har givetvis designats med de allra lyxigaste bilarna i åtanke. We made sure that the garage could easily accommodate either a Bentley or a Range Rover, so I think we're pretty well covered. Skrapan på Manhattan i New York är under konstruktion och ska vara klar för inflyttning nästa år. Den billigaste lägenheten kostar 39 miljoner kronor och den dyraste 110 miljoner. Men då får man ju en trivsam våning med galant utsikt och inte minst en alldeles egen parkeringsplats in till farstun.